Verkligen. Jag börjar redan med lite grann. Aj! Alltså du vet väl? Aj! Det där gjorde ont faktiskt. Okej, alla känner till Edwin. Jag fick popcorn i min... Det står jag hittade. Se! Popcorn! Och det här ska vara glass. Okej. Fortsätt, jag är gudinna här. Jesus. Och så här kommer döda mig. Och om jag fångar här